Det händer inte så ofta någonting i mitt liv just nu, men idag ska jag åka in till Universum i Göteborg för att supporta min dotter när hon har gjort något projekt för skolan. De har någon tävling där inne och vi ska kolla vad det hon har gjort. Så jag är på väg dit nu. Så om ni är intresserade, häng med! Ja, nu är vi framme här i Universum. Och jag har varit inne och kollat lite, men det är så mycket folk där inne och så högt ljud som man kan inte vara där inne. Så jag är ute här och ja, kollar lite dinosaurier istället. Kollar på när de bygger det tredje Gotia Towers. Annars är det ju Svenska mässan som är båtmässan nu. Men jag har inte råd med någon båt ändå, så jag tänker inte gå in där. Men vi får vänta en stund nu och se vad som händer. Häng med! Ja, det är banne med en rejäl kran det alltså. Det är 17. Tur att det är snickare för det bygget, för det hade jag aldrig klarat av så höjdrigt som jag är. Fasiken. Där uppe ser du det. Den sticker ut där från huset på kanten. Det är en swimmingpool. Men den går ut ur huset på utsidan av huset där. Man ser en trekant som sticker ut där. Usch, fasen, jag hade aldrig simmat där. Uff! Jag som har så himla höjdskräck, usch då. Men jag kan gärna bana på insidan. Men det får man ju inte. Ja, nu har vi gått runt och tittat lite i Göteborg, eller ja. Runt Svenska mässan och det. Nu ska vi gå in på Universum och se hur det går för Melinda och hennes klass i den här tävlingen som de är i. Och det är faktiskt så att Melinda, min dotter, det var hennes förslag till den här modellen som de byggde. Så vi är. Häng med och kolla. Den klassen som vinner andra pris. Är ni med? Jag kollar så är det. Klassen! Klassen har gjort ett förslag baserat på effektiva transporter som kombinerar transporter av personer och gods på ett smart sätt. Detta är en stor utmaning för städer över hela världen, där vi nu ser ett kreativt förslag som många kommer att vara intresserade av. Klassen har även tagit med resurseffektivitet i sin lösning med målsättningen att skapa ett självförsörjande system baserat på elektrifiering och ett system med bra materialval. Vi har även fått ett förslag på finansiering som minskar kostnader för resenärerna. Bra gjort! Och klassen som vinner andra pris är Frillesåsskolan 8B! Gratulerar! Pris gillat så himla dåligt. 5000 spänn! Bra jobbat! Det blir till deras resa som de ska göra i nian när de har avslutningsresa. Woohoo!